jätteroligt att vi får den här möjligheten att presentera vad vi gör för någonting. Och jag heter då Lisbeth Svängenholm och jag har den väldigt roliga positionen och privilegiet att vara professor i design management vid Business och Design Lab, som är då anknutet till titeln på den här presentationen. Och Business och Design Lab, vad är då det? Det är ett forskningscentrum som är grundat då av konstnärliga fakulteten och Handelshögskolan vid Göteborgs universitet, därför att man såg ett behov av att integrera dessa delar, både den kommersiella biten och den konstnärliga designbiten. Och HDK blev då värdeinstitution för Business och Design Lab. Så jag är placerad på HDK, vilket också är väldigt trevligt att vara i den typen av miljöer som är kreativa och väldigt inspirerande. Och anledningen till att jag kunde få också en professur är att Torsten och Vanja Söderberg har donerat pengar så att man kan finansiera den verksamheten. Och vad vi gör är då att vi forskar. Och vi har också en utbildning, en master i business och design. Men vi bedriver också seminarieverksamhet, så vi har öppna föreläsningar och så vidare. Där vi bjuder in intressanta föreläsare som till exempel Ezio Manzini, som ni har varit här och som vi kommer att göra framöver också. Så att gå gärna in på vår hemsida bdlgu.eu.se och titta vad vi håller på med. Business och design, ja, det var ju det började med, som var då väldigt viktigt. Men man skulle ju idag kunna säga att BDD är bättre design eller bredare design. Framförallt så man ser hur design har kommit att användas inom en rad olika områden och på olika sätt. Även om vi försöker hålla fast vid kärnan. Men det är ju en utmaning när man kan säga också design when everybody designs. Så om ni lyssnade på Ezio Manzini tidigare så, och den diskussionen som var med Robin och Eva-Karin från Svid, så vet ni vad jag menar. Idag ska vi lyssna på två av mina kollegor. Vi har Maria Soila Wadman som är på Handelshögskolan, som har varit med i ett projekt om konstnärliga interventioner och designtänkande. Och sen kommer Maria Nyström Reutersvärd som är den här överbryggaren också, både på HDK som designer men också som designer på Chalmers, som ska prata om reality studio, marknadsplatser och ekoturism. Så lämnar jag över ordet till Maria. Hur får jag det fram? Nästa. Så. Ja. Jag är forskare på Handelshögskolan och man kan förstås fråga sig att vad Handelshögskolan har att göra med kreativitet. Men tanken i dagens föränderliga värld, vi behöver nya sätt att tänka och handla. Så därför har flera organisationer, både privata företag och organisationer inom den offentliga sektorn, vänt sig till konstnärer, designers och den kreativa sektorn för att få just lära sig ett sätt att hantera dagens krångliga frågeställningar på ett nytt kreativt sätt. Och en av de organisationer som jag följde tänkte att de ville skapa den här miljön i organisationen, att hur kan vi tänka på ett nytt sätt. Men för delvis var det den här tanken att bemöta klienter på ett annat sätt, skapa nya klienter, men även skapa en bra arbetsmiljö, tillfredsställande arbetsmiljö, kunna ha roligt på jobbet. Och hur man nu gjorde det i praktiken, att man involverade en konstnär och ha veckovisa workshops med en testgrupp på 8 personer. De skulle träna olika sorters konstnärliga metoder för att tackla deras vardagsarbetsuppgifter. Så att det kunde vara till exempel så att de letade efter hur man gestaltar en idé för deras organisation. Och då tog konstnären dem till Röda städen var de målade graffiti, vilket den här gruppen tyckte var väldigt roligt. Ingen av dem hade gjort det tidigare.
Sen själva miljön var fantastisk, solen sken, himlen var blå. Så att det var som om att alla sinnen användes för den här scenen. Och sen då man pratar om sådana där att lära sig kreativitet i en organisation. Så att man har dels personliga mål. Och tanken är den att man ska kunna se annorlunda runt omkring sig. Att vad är det som händer här i vår värld? Men även se sig inåt, att hur är jag? Att hur ser jag på mig själv? Och få någon sorts funderingar, att kunde det vara annorlunda? Alltså just det här att kunna stiga utanför den där komfortzonen och ja, kunna göra bort sig, testa, utforska och så där. Sen ett av de här målen var förstås också det här att hur kan man lära sig och till exempel måla, göra film, spela teater som de tränade i den här gruppen. I gruppen, genom det här att man gör, man skapar någon sorts gemenskap också. De gjorde till exempel en sån här, som bilden föreställer, en tablå av vad är chef. De diskuterade det i gruppen och sen satte bilder på en tavla. Och det var inte helt lätt alltså. Sen kom de på tanken då de reflekterade efteråt att ja, att vi kanske kunde ha gjort annorlunda. Har vi förutfattade meningar? Men som jag sa, det kan vara en hel del konflikter i en sådan där process. Eftersom det är någon sorts arbetslogik, businesslogik som letar efter siffror som målat. Vad har vi åstadkommit? Sen kan det dels vara det här intuitiva konstnärliga logik. Att man har inte på samma sätt ett mål utan att man letar sig fram. Det är någon sorts process som kommer fram. Och detta kan vara ganska skrämmande. Att det blir ångest, frustrationer i dessa processer. Men det kanske är så att för att kreativitet ska flöda så att vi behöver det här krockar. Som jag tyckte det var vackert sagt av Erland Josefsson, skådespelaren, att vi snickrar omsorgsfullt ihop ett inre kaos för att ge inspirationen plats och möjlighet till entré och bostad. Men sen hur, då man kopplade till designtänkandet, och då menar jag att en sån här konstnärlig interventionsprocess kanske kunde underlättas på något sätt av det att det kommer en designtänkande med i bilden. För design har ju traditionellt jobbat mycket mer med mål och systematiskt nyttotänkande och sådär. Att man är inriktad på en uppgift på det sättet. Och nu menar jag inte att en konstnärlig process skulle vara sådär att vi har mål, vi ska gå från A till O. Utan att man lär sig att hur en kreativ process kan vara stökig och ifrågasätta och sådär. Men att man litar på processen på något sätt. Och där kan man kommunicera det här rön från designtänkandet. Att hur man kan hantera bättre sina egna frustrationer och ångest. Och ha roligt ändå samtidigt. Jättebra, tack Maria. Jag tycker det är ett bra exempel faktiskt på det här med hur man kan ha nytta av att ett business-tänkande och ett design-tänkande kan mötas oavsett om det skapar frustrationer, för det är det som leder framåt. Men nu ska vi höra på någonting helt annat. Inte helt annat, men Maria presenterar sin forskning som är spännande på andra sätt. Jag ska berätta lite grann om hur vi försöker tänka nytt. Och när vi forskar om vår vardag med studenter och på olika nivåer. Och vi ser design som ett verktyg för att delta i samhällsutveckling och studenterna som förändringsvektorer. Ni vet att vi står för en stark urbaniserad värld och många dras till städer. Vi bygger ett Göteborg om dagen, men man hamnar kanske inte i den formella stan utan i slumområden. Och hur kan vi då tänka nytt? Då brukar vi säga att vi grodskuttar eller leapfrogar med kunskaper från rymden på olika ställen på vår jord. Vi tittar på extrema miljöer i det förindustriella samhället. Detta är en fiskeby i Vietnam. Vi tar oss till Mars. Hur kan man överleva där med att vara
både människovänlig och tänka på hållbarhet om man ska överleva där. Så kommer vi till Kisumu vid Lake Victoria strand, en stad lika stor som Göteborg. Där arbetar vi med två universitet samt Chalmers och HDK då, och Handelshögskolan. Under 10 år har vi arbetat med studenter där i Reality Studio. Vi blandar våra studenter härifrån med studenter och lärare från de lokala universiteten. Och det bygger på att vi är där nere under en ganska lång tid, 2 månader. Och det är då staden som är det viktiga, det är samhällena, det är människorna och interaktionen. Det är vår lärobok. Här är 2 exempel på produkter som har gått vidare, speciellt den här rullstolen som är framtagen för dåliga vägar. Den har tagits till USA, till Indonesien och nu tillbaka till Sverige. Till exempel för barn som ska kunna komma ut i skogen. Det har byggt vidare till forskning, 2 stora projekt, ett om ekoturism tillsammans med Handels här då. Och vår uppgift är också att skapa flera jobb. Och här ser ni då hur vi har testturistresor, utbildning av lokala guider till exempel, och det har gått ganska bra. Det andra projektet handlar om marknadsplatser. Det är ett stort hälsoproblem och vi har jobbat både med studenter och de lokala. Vattenhyacinterna är ett problem. Ni ser båten kommer inte ens fram. Men man kan använda denna fiber för att tillverka korgar. Och nu finns det en handel mellan Kisumu, Göteborg och Stockholm med afroart. Så pengarna kommer tillbaka. Så kommer vi till Mars igen, månen. Med ny teknik hur vi kan sluta systemen. Och då applicerar vi det till exempel på en marknadsplats att sluta looperna. Och det är detta vi håller på med i Kisumu nu. Och också att marknadsplatserna är en social plats. Tack. Tack Maria. Och fantastiskt, vi har 2 minuter kvar. Ja. Men jag tycker det här visar exempel på den spännvidd faktiskt som design kan erbjuda. Allt ifrån att vi jobbar med rymdprojekt, och det finns ju, du introducerade ju faktiskt rymdprojekt när du var i Lund, och vi har då en industridesigner som gick utbildningen då som sedan har fortsatt att jobba med just designprojekt för rymdverksamhet. Och jag är jätteglad att vi har fått till det här samarbetet mellan just Designskolan och Handelshögskolan, och jag hoppas också i fortsättningen att Chalmers också är med på banan, för att vi behöver, men inte bara teknik, ekonomi och design, utan vi behöver pedagoger, etnologer, och där är ju fantastiskt att vara på Göteborgs universitet där alla så att säga ämnen är representerade. Så det tackar vi så mycket för. Så tack för att ni kom hit och lyssnade. Ja, ska du säga någonting om böckerna? Här kan ni läsa om Mot Mars för att återvinna jorden, och det är ungefär den resan det handlar om, eller studenternas produktion i Reality Studio. Tack så mycket.